Hallå alla glada och välkommen tillbaka, tillbaka med David! Wow! Idag så ska vi baka en chokladmos som vi ska toppa med en mirror glaze i tanken. Alltså choklad är ju typ livet och det kan ju inte bli fel när man bakar med choklad. Så att dagens bakning eller dagens bakvideo kommer att bestå av för mig 2 dagars bak. Så idag så tänker jag att vi ska göra våran mousse och imorgon så kör vi på våran glaze. Men för er så blir det bara till att hänga med i den här videon helt enkelt. Så att vi kör! Det första vi ska göra är att vi ska vispa lite grädde som jag har i en bunke här. Så det är bara att köra igång. Grädden är färdigvispad, så nu så ska vi hälla upp lite choklad i den här bunken och så ska vi smälta den. Det där är faktiskt överfäntan. Jag var helt övertygad om att jag skulle hälla ut allting. Nu smälter vi detta och så kommer vi tillbaka när den är smält. Våran choklad är smält och nu så ska vi vispa ner äggulor ett i taget, så att det är bara att köra. Den här blandningen är ganska fast nu, så nu ska vi tillsätta en fjärdedel av grädden och så ska vi vispa upp den så att den blir lite luftigare. Och sen ska vi försiktigt vända ner resterande del av grädden, så vi kör. Nu har vi en len och fin smet. Och nu till sist så ska vi vända ner resterande del av grädden. Till en början när man vänder ner så här så kan det se ut som att det alltså inte kommer gå ihop sig riktigt, att det kommer bli liksom klumpa nästan. Men det är bara att fortsätta vända så kommer man få ihop lite en jämn smet så småningom. Ja, jämn mos kanske mer är korrekt. Så, nu ska våran mos ut i en silikonform. Och lättast för att göra det är att först hälla över i en spritspåse. Och nu är vi bara att fylla våra former. Nu är våran chokladmos ute i våran silikonform. Nu ska den in i frysen och få stelna till sig. Och så kommer vi tillbaka imorgon. Men för er så blir det nu. Och vi är tillbaka dag 2 i Baka med David! Wow, wow, wow. Alltså det blir säkert en jättedålig övergång, men nu är vi tillbaka dag 2. Och om det är någon av er som funderar, oj David, idag kör du på en vattenkammal look i håret, så är det för att jag bor i Göteborg, det har ösregnat. Så att stå ut med det, det gör jag bor i den här stan. Idag så ska vi göra en mirror glaze till våran mousse som vi gjorde igår. Och moussen står fortfarande i frysen. Nu gör vi glazen. Så det första vi ska göra är att vi ska ta lite gelatinpulver och hälla över i lite vatten. Som vanligt så kommer beskrivning och kvantiteter och så finnas i beskrivningen. Nu blandar vi bara upp detta lite. Så, nu var den klar, då ställer vi den åt sidan. Nu i en kastrull så har jag blandat vatten, socker och glukossirap. Och detta ska vi nu koka så att alla sockerkristaller försvinner. Och sen så kommer vi tillbaka när det är klart. Se snart! Nu har alla våra sockerkristaller löst upp sig. Så nu ska vi tillsätta vår gelatin. Och röra ut den. När gelatinet är utblandat så ska vi tillsätta lite kondenserad mjölk. Och så blandar vi ut det. Nu när vi har blandat allt i kastrullen så ska vi ta en bunke här som jag har fyllt med vit choklad. Och så häller vi detta över och sen så ska det få stå och dra sig i några minuter. Nu har den fått stå en liten stund så nu vänder vi ihop detta.
Så, nu är den slät. Jag vill att min mirror glaze ska vara röd, men det väljer man ju helt själv om man vill ha. Nu ska vi vänta på att den här svalnar av lite så att vi kommer kunna hälla den över våran mos. Medan vi låter den svalna så tar vi fram och förbereder det andra. Här har vi våran mos. Nu ska vi ta ut dem ur formen. Så, nu har våran glaze fått stelna lite. Kanske inte blev en perfekt glaze, men ändå ganska fint tycker jag. Så nu har jag dekorerat två. Tänk att jag gör en tredje här. De är klara! Och jag lägger in någon bild här någonstans. Det här är min andra gång som jag gör en mirror glaze. Och det blev kanske inte jättebra, men det är alltid kul att testa något nytt. Smaka! Så god, alltså jag älskar chokladmos. Så att för en chokladälskare som mig så är det en perfekt efterrätt. Tack för att ni har tittat idag, så hoppas jag att vi ses snart igen. Ha det bra, puss hej! Så, alltså jag börjar alltid med så. Jag måste komma på något annat att säga. Sådär, men det är samma sak. Okej, vi kör. Vi kör säger jag ganska mycket också. Måste komma på nya saker, det får komma med förslag. Lite mos måste man ju få testa och smaka på. Så kommer vi tillbaka imorgon, men för er så blir det nu. Det här kommer antagligen inte funka. Men det är bättre försök. Ses imorgon! Hej! Här är slickepott som jag fick av min bror i inflyttningspresent. Med en gris på, jag vet inte om ni kan se. Lite grisigt gjort av honom. Men han tyckte det var svinkul. Okej, jag ska sluta, jag lovar. Jämlubble, det blir som en jämn. Vad kallar man detta för något? Smet? Den här dagens failade. Kanske ska jag ta någonting som passar. Nej! Aj! Ah! Kan vi ta andra sidan, David? Dagens IQ-poäng går till David.